jättefint. Jag tycker om det. Hur funkar den riktigt helt? Om man spelar stråkinstrument så är det ju liksom bågen eller stråket som vibrerar mot en sträng. Men hos oss så är det läpparna som vibrerar så att man får ljud. Ljudet går liksom in här, runt, ner, upp hit och ut genom här. Hör du det ljudet? Det är för att man har fått lite kondens i draget. Det här är ett drag. Mm. Kan du spela högre än vad du någonsin gjort förut? Man är just lite känd för att kunna spela jättestarkt. Och den har ju nästan ingenting man kan trycka på. Ser du det? Man kan bara trycka på den. Men hur får man ljuden att ändras då? Utan då drar man på den här. Mm. Vad tror du händer om jag spelar en ton och så drar jag den helt ut? Vad tror det du händer blir, då? Det mörkare. Det var helt rätt. Men varför är det så då? Ljudet behöver åka längre och då så... Exakt. Så är det. Blir mörkare. Har du testat någon gång? Nej, aldrig. Det var rätt starkt faktiskt. Mm, det är jättekul. Det är jättefint. Den är väldigt cool. Mm. Hur den är uppbyggd. Om man bara hör det och inte ser den så tror man att det är mycket större. Ja, det är sant. Trombonen är ett av de äldsta instrumenten vi har. Källor som har skrivit om trombon helt tillbaka på 1400-talet. Kan du spela argt? Kan du spela glatt? Väldigt bra. Ja, så bra. Ja, men man kan göra liksom nästan vad man vill då på en trombon. Det kan man. Det är inte så mycket begränsningar. Inte alls.